När man i mitten av 1970-talet skulle bättra på den vita färgen i korvalvet i Särsklöps kyrka upptäckte man av en slump medeltida kalkmålningar. Plötsligt under arbetet hade en stor bit av den gamla vita färgen lossnat och ett öga stirrade fram. Ögat skulle senare visa sig tillhöra aposteln Paulus, avbildad i sittande ställning bredvid aposteln Petrus. Eftersom man insåg att det var nära 500 år sedan man senast såg kalkmålningarna stannade arbetet upp och en konservator tillkallades. Först trodde man att det var den så kallade Eslövsmästaren som skapat målningarna men en konsthistoriker kom fram till att det istället var Harriemästarens verk. Till exempel är apostlarna nästan identiska med det som finns i Lilla Harje kyrka. Det finns även stora likheter med målningar i andra kyrkor där man vet att konstnären var Harriemästaren. En ledtråd till varför målningarna så snabbt kalkades över kanske vi kan finna i ett äldre kyrkorådsprotokoll från en sockenkyrka på 1500-talet, där en kyrkoherde uttalade om oss nu övermåla dessa vederstyggliga papistiska figurer”. I detta fall innebär papistisk anknytning till påven och den katolska kyrkan. Övermålningen bör alltså ha skett ganska snart efter att Danmark reformerades 1536 och att målningarna är i så gott skick beror sannolikt på just att det överkalkades relativt tidigt. Man hade redan på 1800-talet återfunnit gamla målningar i långhuset men dessa ansågs då inte ha något värde utan målades snabbt över och bara några smärre fragment är idag synliga. Målningarna tillkom efter att man slagit stjärnvalv i långhuset. I kort slog man valv redan på 1300-talet. Koret och långhuset i Särslöps kyrka är annars från 1200-talet, men långhusets fönster är idag större än vad det ursprungligen var. Det togs upp 1860-talet samtidigt som den tidigare klockstapeln på kyrkogården ersattes med tornet i väster som uppfördes av murargesällen O.P. Levander. I tornet som ritades av Malmöarkitekten William Klein hänger två klockor från 1860 respektive 1882 båda gjutna av Naylor Vickers and Company i Sheffield, England. Altaruppsatsen från 1600-talet är ett så kallat additionsaltare i tre våningar och har infällda målningar från slutet av 1700-talet föreställande korsfästelsen flankerad av bilder av Moses och Kristus med korsbanan samt texttavlor. Predikstolen från 1872 är ritad av arkitekt Söderlund som samtidigt också ritade bänkinredningen samt läktarbarriären. Dopfunten från 1890 är utförd i betong och tillverkad vid Skånska Cementgjuteriet. Dopskålen i vackert hamrad mässing är daterad till 1650. På dopaltaret vid dopfunten står en skulptur föreställande Kristus med ett lamm, snidad i Tyskland på 1700-talet. Kyrkans orgel är byggd 1890 av Johannes Magnusson i Göteborg och har en orgelfasad ritad 1902 av Folke Settevall som jobbade vid Överintendentsämbetet samtidigt som han var chefsarkitekt vid Statens Järnvägars arkitektkontor och som sådan kom att rita cirka 260 stationshus som uppfördes över hela landet. Krucifixet i ek som är upphängt i triumfbågen är daterad till 1400-talet.